Inte bara för 10. Nej, det är inte bara. Det är bara. Ja, nu ska vi se här, sista lektionen här. Den spelas in, så ni är beredda på det här så ni inte säger något högt som ni kommer att ångra. Vi ska titta på när vi använder andra baser än just 10. 10 kommer vara den vanligaste, den bästa. Men det finns lite andra baser också. Vi har ju redan kollat lite grann på det här när vi hade basen 2 i det binära talsystemet under matte 1-kursen. Vi hade basen 16. Vi var tvungna att lägga till A, B, C, D, E, F. Kommer ni ihåg det? Hålla på med bokstäver. Så det finns ju andra baser än 10. Man kan ha vilket tal som helst. Och det ska vi titta på här. Och tidigare då så har vi mest tittat på det här, LGX. Tänkte vi repeterar, vi börjar i er vardag med något ni känner till. LG är förkortningen för logaritm. Så det här uttalas logaritmen för x, eller logaritmen av x. Är det tal som 10 skall upp höjas till för att bli x. Så hela den här klumpen LGX är ett helt tal. Jag får fram det talet när jag slår det på miniräknaren. Det finns lite olika skrivsätt att göra det här som vi ska titta på idag. Vi brukar skriva LGX på det här sättet. Man kan också skriva det på det här sättet. Nu får ni kolla här. Jag flyttar in med lika med tecknet och skriver log. Och så sätter jag en 10 där och så sätter jag ett x så där. Det här skrivsättet använder boken. Och det här fungerar på samma sätt som det här. Logaritmen för x med basen 10. Det här 10 där anger att det är basen här. Och log brukar jag ha, ni har någon annan bas än just 10. LGX får jag bara ha när det är just 10-basen. Log är det allmängiltiga skrivsättet här. Miniräknaren på sin sida, den skriver så här. Den sätter 10:an där, lite nedsänkt. På det här sättet. Log 10x. Så allt det här är olika skrivsätt för samma sak. Då ser man det här så tänker man, det här är basen, det är basen. Och det här är vad det ska bli om jag tar det här talet upp till 10. Här behöver jag inte sätta ut basen. Just för basen 10 har jag bara LG, då skippar jag O-et sådär. I en miniräknare har jag ju med ett O där faktiskt.
Okej, då ska vi titta hur man använder Sondheim och se om vi kan testa er hjärna på det här. Beräkna utan räknar. A. Log 3, 9. Ni kan lägga från, när ni skrivit upp det där så lägger ni ifrån er penna och sen vi kan tänka ut vad det måste vara med det här skrivsättet som vi kört nu här. Vad betyder det där? Det här blir ett tal. Jag kan slå det på räknaren sen. Vi ska göra det också. Men vad kan vi tänka ut vad det måste bli innan här? När vi förstått nu att det här trean utgör basen. Och det här är vad det ska bli. Och det här är vad jag ska upphöja det till för att få 9. Så man skulle kunna formulera det så här. Jag sätter en liten klammer. Och så skriver jag under att detta är det tal som 3 ska upphöjas till för att bli 9. Så ska man förstå uppgiften. Detta, hela den här klumpen, och det där vi ska skriva svaret på andra sidan, är det tal som 3 ska upphöjas till för att bli 9. Vad måste det vara? 2. Därför att 3 upp till 2 är 9. Det är det tal som 3 ska upphöjas till för att bli 9. Vad ska 3 upphöjas till för att bli 9? Så kan man tänka sig också. Den frågan kanske ni ska formulera under här. Vad ska 3 upphöjas till för att bli 9? Frågetecken. Så kan man ställa frågan. Okej. Miniräknaren kan också räkna ut det här, så ni kan ta fram den ska jag visa. Det är några särskilda knapptryckningar ni får göra här. Och jag skriver upp här så att ni som tittar på det här och ser det också. Då ska man trycka grön knapp. Och sen ska man trycka window-knappen. Man kommer till en ovanmeny där F2-menyn. Grön knapp och window. Och gissa vad som man ska trycka sen. Jag är ganska långt ner nu står det log base. Och då tar ni piltangenten ner dit. Och så trycker ni enter när det står på log base. Och då sina amerikanerna sett med det här. Så nu står det en log och sen tror jag det står och blinkar markören. Där. Och nu vill jag ha den trean där, så trycker ni trea och enter. Och när ni trycker enter så hoppar markören upp och blinkar här. Och nu vill jag att det ska bli 9, då skriver ni 9 och så trycker ni enter. Och så trycker ni enter igen, då räknar den ut det här. Jag hoppas det blir 2 då. Så där kan ni gå in och ha som lite facit här medan vi kör idag här. Jag ska kolla på några fler uppgifter här nu då. Träna in det här nya tankesättet här. Okej, då kollar vi på den här. 2 upphöjt till log 2, 7. Bra hjärngymnastik. Vad blir det där? Stina. Va? Nej, det är så bökigt där.
Man får kolla här, det här då här. Ska vi se, vad säger det här? Jo, den säger att vi har basen 2, så är det här det talet som 2 upphöjs till för att bli 7. Det har jag här. Nu ska vi se, nu har jag 2 upphöjt till det här talet. Och det här talet är det talet som 2 ska upphöjas till för att bli 7. Alltså, är det här 7? Det här är det talet som 2 ska upphöjas till, jag ser det med den 2an, för att bli 7. Nu har jag 2 upphöjt till det här talet. Så vi gör så här, att ni går in på grön knapp, Windows-knappen, knallar ner till log base. Och så trycker ni 2 först, enter, 7, enter. Och så trycker ni lika med. Jag tror att ni får 2 komma någonting då, va? Okej, nu trycker ni en 2 bara direkt. Och så tar ni upphöjt till. Och så tar ni piltangenten och går upp och hämtar det här kommatalet. 2 komma. Och så trycker ni enter så ni får 2 upphöjt till det här konstiga talet. Och så trycker ni enter igen. 7. Ja, men det är inte så att vi måste kunna det här nu direkt innan. Vi ska ju lära oss det här. Så vi skriver så här då. Log 464. Miniräknaren har det här skrivsättet. Jag varierar. Boken kommer bara ha andra när man sätter 4:an här uppe. Kan ni klura ut vad det här ska bli? Så det här är det talet, hela den här klumpen är det talet som 4 ska upphöjas till för att bli 64. Hela det här talet är det talet som 4 ska upphöjas till för att bli 64. Det här söks, vad ska det stå här? Då ska man förstå det, 4, för att jag har basen 4. Och det här blir då exponenten. För att jag ska få det till 64. Sen är ju inte det här kanske helt lätt. Men det är ju ofta snälla tal här. Okej, det blir 3. 4 gånger 4 gånger 4. Ja, 64. Okej, då kör vi den här då. Log 5. En 25-del. Bra. Ska vi se. Ja, vad ska man göra alltså? 5 upphöjt till någonting, upphöjt till det här, ska bli en 25-del. Vad ska 5 upphöjas till för att bli en 25-del? Det ser ut så här alltså. 5 upphöjt till någonting ska bli 1 delat med 25. Ja, kanske blir det lite lättare att se om jag skriver så här. En 25-del, det är ju 5 upphöjt till 2. Och det skulle jag kunna skriva upp som 5 log 1 delat med 5 upphöjt till 2 är 5 upphöjt till minus 2.
Och då ser vi att det ska vara minus 2. Därför att 5 upphöjt till minus 2 är 1 delat med 5 upphöjt till 2 är lika med 1 delat med 25. Ja, lite halvsvårt kanske. Ja, jag tror att det där räcker. Men jag är lite bökiga på slutet där, men jag går ju runt och hjälper er. Så att här har ni några 5 stycken uppgifter. 6 stycken uppgifter som är bra att börja med.